Ja, då har vi äntligen kommit hit till Etosha Café. I Tsumeb i norra Namibia. Det var en ganska krävande bussresa hit. Till slut så fick vi kliva av och åt en hamburgare. Sen har vi gått genom hela stan. Och hur många personer har vi sett? Fyra stycken kanske. Ungefär totalt. Sen så kom vi fram till vårt förbokade ställe. Och då var allting stängt. Där det skulle vara så bra. Då fick man ringa ett nummer och då kom en farbror i morgonrock fram och löste allting åt oss. 08-306-8106. Ja, så är det en grå katt som finns här utanför också. Fast den hade inte så mycket med det hela att göra. Det som ställde till det lite var att de hade fått för sig att vi skulle ha två rum. Jag vet inte riktigt hur det har gått till, men vi fick bara ett ändå. Något som är bäst och värre är att döden flyger omkring i vårt rum. Nämligen en mygga. För att från och med idag är vi alltså i en malariazon. Men vi går ju på tung malariamedicin så det ska nog gå bra. Här ser det ut här inne. Afrikansk fin standard. Och ett kylskåp. Jag tror det är vårt första kylskåp i år, va? Ja. Det här blir nog bra. Det första vi ska göra imorgon det är att försöka lära oss hur man tar sig ut härifrån. Nu gick vi bara bakom gubben i morgonrocken i kolmörker bland massa tropiska växter. Och en katt som Peter höll på att klev ihjäl.